Hej och välkomna till julkalender 2017 med Pradip. Och det här är lucka nummer... ...14. Det som vi ska göra, det är en parkourtrix och det heter Kong och ser ut så här. Jag visar även från det här vinkeln för er som inte förstod. Och det där var en kom. Kom ihåg att om ni lägger upp det här videon när ni gör det på Instagram, hashtagga julkalender 2017 med Pradip, eller om ni lägger upp hela grejen på YouTube, så kommentera här under med er videolänk. Så ses vi imorgon. Hej då!